Jag tänkte testa att förså ute i växthuset för första gången. Jag har aldrig gjort det tidigare. Jo förresten, potatis har jag satt tidigt i februari idag. Det har jag gjort tidigare då. Men eh, annars har jag bara gjort det inomhus och inomhus så har jag fullt med försåd redan. Så jag tänkte jag skulle ta och testa att förså ute i växthuset också för att maximera ytorna då. För här har jag ju mer plats då. Och och varför man försår egentligen, det är ju för att man vill ha en lite tidigare skörd. Alltså jag kommer ju få skörd förhoppningsvis redan i april räknar jag med. För det har jag hört att det ska funka det här. Jag har fått tips om det här nämligen av en av mina följare. Det är februari nu då. Och förhoppningsvis ska de här börja gro då, de här planterna, i mars redan. För i mars så brukar det vara runt 20-25 grader i växthuset och då räcker det att det är kanske bara 5-10 grader ute. När plantorna är hyfsat stora i april förhoppningsvis och när de är så stora så kan man ju skörda redan då lite grann. Och sen så när det är tillräckligt varmt ute så sätter man ju bara ut de här plantorna ute direkt där de ska vara då, i odlingslåda eller i odlingslandet. Så får de fortsätta att växa och bli stora där då. Och jag tänkte jag skulle ta och testa att för så i äggkartonger för första gången. Jag har inte gjort det tidigare. Det som är bra med äggkartonger, det är ju att de här kommer ju att förmultna sen i odlingslandet när jag sätter ut hela plantan med äggkartongen och allting i landet då. För när pappkartongen kommer i kontakt med fukt, värme och jord och mikroorganismer så kommer de här förmultna så småningom. Så det är perfekt odla i då, smidigt! Och sen så ska jag ju också använda mig av relativt färskt hästbajs. För jag har inte fått tag på någon brunnen hästbajs, men det gör ingenting. För det går lika bra att odla i relativt färskt hästbajs. Och sen har jag ju också faktiskt lite gamla krukor här kvar. Jag har faktiskt övervintrat broccoli här då. Jag tänkte ta och fylla några äggkartonger med gammal planteringsjord som jag har kvar och som jag har fått från Facebook. Jag tror den är tre år gammal och det ska inte vara några problem för jag använde den nyligen till mina chilis när jag sådde dem och de kom upp. Jag har ju hört att sallad inte gror i hästbajs om man sår dem direkt i hästbajs då det är relativt färskt hästbajs som jag använder mig av nu då. Så jag tänkte jag skulle ta och fylla några äggkartonger med planteringsjord också och så ska jag göra en jämförelse och se om eh, salladen kommer gro ändå i hästbajs. Så jag kommer alltså så både i hästbajs och i planteringsjorden salladen. Jag vet ju nu att persilja och eh, andra sådder som jag har testat gror i färskt hästbajs. Den var ju ganska torr så jag måste blöta upp den ordentligt. Hästbajset är ju väldigt fuktigt redan så där behöver jag inte fukta mer eftersom det har varit utomhus då. Jag börjar med lite rödkål här tänkte jag. Rödkål gror ungefär vid cirka 22 grader. Står det på fröpåsen men jag har sått några inomhus också. Och I det där rummet är det väl runt 20 grader bara och de har grott i hästbajset också. Så så fort det blir varmt här i växthuset Ja, vilket brukar vara ungefär mars. Ja, i februari kan det också vara varmt. Så kommer det här börja gro, förhoppningsvis. Nu kör jag lite spenat. kom ju på att jag har ju egna spenatfrön. Nu testar jag lite sallad i hästbajs också och i vanlig planteringsjord. Det här är sallad förresten. Och så ska jag så mina egna frön som jag tog i höstas. Gul och röd lök. Det här vet jag funkar i hästbajs. Jag har testat inomhus redan i pannrummet. Selleri ska man inte täcka in. Den behöver ljus direkt under groningen då. Den är ljusgroende alltså. Jag behöver inte vattna det här nu i och med att det är så pass kallt ute fortfarande i februari. Vattnar jag nu så kan fröna ruttna. De här har jag fått gratis med stål från Facebook faktiskt. Jag sätter dem bara som stöd och sen på med fiberduken. För på nätterna är det ju fortfarande kallt, det är minusgrader på nätterna. Så de kommer gro när rätt temperatur kommer. Ja, sådär då. Då får jag återkomma i april igen så får vi se om jag kan skörda någonting och att det har växt någonting också. Hej då så länge!